Det är jättevarmt i solen. Solen försvinner så är det också himla varmt. Det står bara 4 grader. Ja. Tror du? Sulle man vill ha blivit. Ja, Sulle vet jag vad det säger. Det säger farfar. Vad är det med Jakob? Här kommer ni i överkanten. Hjälp Johan! Ryggen! Då, bytkan! Bytkan!
finns bara på baksidan av den listan. Bra. Jag tror inte. Jag har inte fått med mig vad det är.
Jag tog det stumma. Så då kan vi rakt beställa.